Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till en ny video med mig, Luke. I denna video så blir det en skolavslutningsvlogg 2021. Tänk, nu är det ett år kvar tills jag tar studenten. Ja, härligt, nu är det skolavslutningsvlogg. Det är den sista, för nästa år blir det ingen sån vlogg. Det blir en studentvlogg inom ett år. Ja, utifrån matsalen, sista gången ni får se innan jag går på sommarlov. Härligt. Nu har jag väntat på sommaren rätt länge nu. Och så är det skolan här, som ni ser, unga solglasen, för att jag tänkte inte på det idag. Så är det. Skolavslutning, härligt. Började snart igen. Jätteskönt. Ja, så är det. Fint, jag har sommarblom och sommarkrans på mig och skjorta. Ja, det är fint. Och min pappa trodde det var en sån krans jag hade köpt man har på dörren. Det var det inte. Nej, jag vill bara önska er glad sommarlov, så hoppas ni får ett bra sommarlov. Och ja, och så är det här min sista skolavslutningsvlogg för alltid. Jag har redan svettat med armhålorna. Ja, sen lite slemmig på morgonen. Ja, så är det. Ja, och här är stora skolan som ni har sett i några vloggar. Ja, så jag vill bara tacka för det här terminen och det här läsåret. Nu när jag går till trean ska jag gå sista året. Sen tar jag studenten. Härligt. Ja, men då får jag tacka för er som har tittat på denna skolavslutning. Vill säga sommargilla, sommarkommentera, sommarprenumerera, ses på sommarklockan och sommardela. Så missar ni aldrig nästa video. Glad sommar på er. Glad sommar på er. Det kommer en video komma. Det kommer en video här till skolan i höst. Ja. Det kanske kommer komma en till video. Vi får se. Hejdå.